När reser professorn? Just nu letar jag bara efter en sekreterare. Ja, någon som hjälper mig med pass, restider, hotell och bagage och sånt. Jag är så förfärligt opraktisk. Det var roligt att ni verkar så intresserade av sigillforskning. Om jag får namn och adress så ska jag skicka min lilla broschyr Hur man blir sigillograf. Ja, det var mycket vänligt av er. Ja, då ska jag väl inte störa längre. Adjö då, professor. Adjö. När jag kom ner i trappan stod en man där med ett ovanligt klumpigt fickur i handen. Samtidigt som han tittade på mig tryckte han på en knapp, som om det var ett tidtagarur. Jag kunde inte låta bli att kasta en närmare blick när jag gick förbi. Han verkade irriterad av mitt intresse och stoppade kvickt undan uret och smet in genom en dörr. Jag fick bilden! Ja, jag tar hit den så får jag framkalla negativt direkt. Bra idé, det här med minikameran i klockarna. Han märkte inte ett dugg. Ja, där kommer bilden fram. Va? Blir den bra? Bra, klantskall i huvudet är ju inte med på bilden. Här offrar man dyrbar tid och på att avlyssna Collis och bevaka hans kontakt. Och så sumpar du en enkel kamerainställning. Du vet ju att det inte finns någon sökare att titta i. Nej. Nu glömde jag min bok där uppe. Jag är visst inte ett dugg bättre än professorn. Titta, det är Tintin. Va? Tintin? Jag tyckte att jag hörde mitt namn. Tintin och Tintin. Var kommer vi med bara namnet, tror du? Det var bilden vi behöver. Nej, nu är jag trött på det här tramset. Om någon söker mig så är jag på restaurang Klove. Hej så länge. Det här verkar ju mystiskt. Vi går efter den där skumma typen. Han går in på restaurangen där borta. Klov. Syldavisk restaurang. Jaha. Det börjar se intressant ut det här. Vi går in. Var tog han vägen? Han är inte i lokalen. Där kommer en kypare. Passar det här bordet här? Ja, tack. Jag skulle äta någonting, ja. Ja, mat. Se, den ser lite... Om jag skulle ta en slastsäck med champinjoner. Någonting att dricka? Ja, vad finns det? Ska se. Ja, kanske ett glas spredj? Tackar. Men först skulle jag vilja tvätta händerna. Det blir längst bort i korridoren där. En trappa till övervåningen.